Nu står vi alltså på Naturskyddsföreningens konferens Hur då? Ekonomin, klimatet och framtiden. Och Jag står här med Lena Ek, miljöminister. Och ja. vad Du har precis inledningstalat här. Eller, ja. och vad fokuserar du på? Jag pratade klimat förstås, vår tids fråga, Men också att vi måste jobba med ekosystemtjänster för att klara av de olika miljöproblemen på olika områden. Okej. Okay, eh, apropå klimat. då. Doha kommer nu, det här miljö, stora klimatmötet nästa vecka. Vad tar Sverige med sig dit och vad, är, vad tror du att vi kan få ut av det här mötet? Det blir jättesvåra förhandlingar. Vi ska avsluta några av de äldre förhandlingsspåren under klimatkonventionen som redan i sig är trixiga. Vi måste ju få andra, åtagande, andra perioden av Kyoto-protokollet på plats. Därför att det är det enda stället där det finns bindande löften, lagligt bindande löften om att dra ner klimatutsläppen. Och det är 15 procent av världens utsläpp. Så Det måste vi få på plats. Men sen måste vi också adressera de 85 procenten som ligger utanför. Och Då är vi inne på det som är framtidens klimatregim. Durban-plattformen och ett arbetsprogram för det. Klarar vi detta, ja då är det, väl, då är det jätte, jättebra. Det här blir så ofantligt svårt. Det är dubbelt så svårt mot förra året. Så det... Vi kämpar på. Apropå klimatmöten eh, så har ju Sverige nu sänkt eller halverat till och med klimatbiståndet i den här budgeten. Vad tror du det sänder för signaler till fattiga länder som är med i förhandlingarna? Ja, det utgiftsområdet är biståndsministerns utgiftsområde och där har snabbstartspengarna funnits och de tar slut vid årsskiftet. Det som gäller FNs klimatfonder ligger kvar och i biståndet finns 2,5 miljard som är klimat och fattigdomsbekämpning. Det vill säga det är matproduktion, det är alternativ energi, det är vattenfrågor och så. Uh, och det innebär att vi fortfarande ligger väldigt högt om man tittar på hur det ser ut i resten av världen. Sista frågan bara. Du blev ganska pressad här inne efter ditt tal om uh, liksom regeringens klimatarbete och uh, huruvida ni får gensvar liksom, ge för er politik inom Alliansen. Hur, hur, är det? Hur, hur är det att förhandla med Anders Borg? Uh, men, Centern är ju Alliansens gröna röst. Så är det och det står vi upp för och det driver vi också i budgetförhandlingarna. Jag tycker att det är jättebra att vi har en historisk satsning. Det är otroligt klimatvänligt. Jag tycker att det är jättebra att vi har en historisk satsning på forskning och innovation. Med mer pengar till forskning och innovation och en innovationsstrategi. Där har miljöforskningen kommit väldigt väl ut. Så i, och det, det är ju sådana här långsiktiga beslut som vi måste ta om vi ska bli färdiga med, med klimatfrågan till exempel. Det får ju inte vara projekt som det handlar om, utan det måste ju vara tydliga, vettiga satsningar som gör att vi löser klimatfrågan framöver. Sen vill ju alltid jag mer. Det ligger i min roll och det ligger i min bakgrund som centerpartist. Stort tack för att du var med oss. Tack så mycket.